Det är ju fansen som gör ett jättejobb där och engagerar sig och gör på ett jättebra sätt. Så att, vi är väldigt glada över deras engagemang och vi ska göra allt vi kan för att man ska få uppleva en bra höst där. Tack, säger vi till Jimmy Thelin och vi tittar till J Södras ledningsmål tillverkat av Robert Gojani, den skicklige. Och apropå skickliga fotbollsspelare, svårstoppad till 1000, Zenis Kosica som fälls av Joakim Karlsson och sedan får chansen från straffspark och han gör det så iskallt. Hur kommer det sig att du är så kall, Dennis?